Jag heter Åsa Wikström och det här har vi uppfunnit. Vårt problem som vi hade, det var att vi stoppade in våra längdskidor i bilen och vi var ute efter en smidig lösning, att slippa ha takräcke. On-rails är två stycken portabla enheter som man skruvar fast på bilens takrails. Vår utmaning har ju varit att vi har tagit fram en helt ny produkt på marknaden och att få folk att bli medveten om den. Sportup North, de gjorde det möjligt för oss att kunna lansera vår produkt on-rails på SM-veckan här i Skellefteå. De hjälpte oss med vår produktfotografering. De också hjälpte oss att ta fram det reklammaterial vi behövde. Framtiden för on-rails ser bra ut. Tack Sportup North!